Ja men tjenare, Morgan Boman här. De senaste åren har jag lagt viss energi och pengar, vi säger inte hur mycket, på att reclaima min barndom, och då handlar det både om hockeykortserier och stickersalbum. Och det inleddes ju med fotboll, jag hade några få stycken, nu har jag utökat så jag har från 1970 och fram till dag. Och då ska jag säga att nej, jag har inte lagt 35 till 50 000 på stickersalbumet av Mexico VM 1970, utan jag har nöjt mig med den där svenska filmisar varianten kan man väl säga. Ja, jag dyker ju ibland ner i unboxing-träsket, och då handlar det oftast om den här Nintendo samlaralbum 1991-serien där, som jag har haft ett ganska svårt beroende av faktiskt. Men nu har jag gjort ett byte med en tysk där jag får inte mindre än två stycken sticker nummer 72 i den bytesaffären, och då börjar det närma sig väldigt nära att jag ska bli av med det där beroendet för gott. De sista två albumen ska fyllas, och sen ska ett sista löst set också kompletteras. Men i reclaimandet av min barndom så har jag även utökat till typ alla Disney-filmer som släpptes under min livstid och fram till ja men vad blir det, typ Djungelboken runt 83, 84, 82, kanske till och med var, och så fram till millennieskiftet. Jag blev ju 17 vid år 2000, och då blev det inte så många Disney-filmer efter det, men fram till dess var jag ju en trogen tittare av ja, Lilla Sjöjungfrun, Skönheten och Odjuret, Bernard och Bianca i Australien etc. Och ja, det har jag lyckats rekonstruera ganska bra faktiskt. De två sista serierna som jag typ har lagt till här nu på sluttampen är ju Basil Moose, och så även Vem satte dit Roger Rabbit? Och det är på den tonen som vi ska slå an en liten specialare här. För man kan ju säga Vem satte dit Roger Rabbit? Who framed Roger Rabbit? Och ja, men det var väl Judge Doom som gjorde det. Men jag tänker att vi ska köra en liten specialare på det där nu och istället säga Who predicted Roger Rabbit? Ja, jag hoppas att det blir jag. För här har vi boxen, och ja, jag ska förutspå sex stycken nummer här i ett oöppnat paket, och då ska jag fint anteckna här. Jag tror det blir nummer 7, nummer 28, nummer 79, nummer 31, nummer 150 och nummer 122. Sätter upp den lilla önskelistan här. Jag hoppas ni kan se. Vi kan ta en liten närbild faktiskt. Där är önskenumren. Jag drar ett oöppnat pack ur boxen. Jag vet inte om det begreppet är ungefär som att, ja, jag säger ju oftast att jag varvar ett spel i på Nintendo 8-bitars, vilket en del personer hugger blixtsnabbt på. En del säger säkert, men hur fan kan du säga ett pack om en sån här oöppnad förpackning? Men ja, det var ganska lätt då. Och vi tittar noga. Ingenting här, ingenting där. Den är faktiskt så pumsig, som man brukar säga här i Norrland, att
Den är inte öppnad och den är inte ens att klistret har spruckit upp. Trots att den är, ja, vad blir det? 35 år där någonstans. Så riktigt fräscha pack. Det har inte förekommit några fusk här. Då tar vi fram kniven och gör ett litet snitt. Jag kan tillägga att de övriga packen har jag faktiskt öppnat med nageln. Den här tar jag fram kniven här då. Ja, jag har önskelistan där. Vi kanske kan till och med dra den lite närmare här. Så här ser vi då att vi är redo. Kanske göra en sån här. Och vad hittar vi väl där? Jo, nummer 28 är först ut. Så vi kan stryka av där. Vad kommer där då om inte en ganska närliggande granne? Nummer 31. 3-1. Och under den där har vi nummer 122. 1-2-2. Ja, tresiffrigt. Det brukar man ju aldrig gå in på i bingosammanhang. Så att kanske det är jag som är först ut med det. I like Donald Trump. I like being first. Och så fortsätter vi. Vi hittar nummer 79. Även det ligger utanför bingons intervall. Och nu börjar det bli spännande här. Eller är det verkligen det? För här har vi nummer 7. Enkel 7. Ja. Och ja, man verkar vara ganska noga med förpackningarna på den här tiden. För att jag har inte hittat något avvikande att det skulle vara 5 eller 7 stickor i något pack. Utan de har varit riktigt noggranna. Och här kommer sticker nummer 6 i paketet. Och det är nummer 150. 1-5-0. Och därmed stryker vi över den sista siffran i the prediction som vi var inne på här. Och ja, nu hoppas jag förstås att ni är jävligt imponerade. Men ja, egentligen ska ni kanske inte vara det, för i den här boxen med 100 pack så har jag öppnat 36 stycken nu. Vilket ger 216 stickers som ingår i den här Who Framed Roger Rabbit-serien. Och av de 216 stickerserna så har 216 gått in i albumet och 0 dubbletter. Så... med tanke på sommarens dam-VM-kollektion där folk liksom har köpt 3-4 boxar, 50 pack då i och för sig, och alltså ja, men 1000 bilder och ändå inte varit nära att fylla de där typ 580 eller vad det nu var i den kollektionen. Men jag vill räcka en tumme upp för Panini som åtminstone på den här tiden med Roger Rabbit-samlingen åtminstone kunde göra en riktigt bra fördelning av en riktigt bra spridning i boxen. Och ja, det är alltså 64 pack kvar, så att man får fundera lite vad ett löst komplett set skulle säljas för. Vad enskilda förpackningar skulle säljas för. Och
ja, fundera på vad, hur man ska kapitalisera på det här ändå ganska dyra inköpet i relation till annat. Men ja, 36 öppnade pack, 216 av 216 stickers in i albumet och ingen dubblett. Och därmed var ju Who Predicted Roger Rabbit inte allt för imponerande, men inte desto mindre trevligt. Så att ja, men jag funderar vidare på vad jag ska göra med resten av förpackningarna här i boxen och tacka för mig för den här gången. En liten klen unboxing-video, men kul var det, så jag säger over and out.